kommer mer än hälften av de som anmäler sig, men det är ändå, det kommer vi uppåt över 100, så tycker jag det är imponerande. Och sen är det minst lika många, oftast många, många flera som ser inspelningen. Kan du säga att jag sitter ju här bredvid några stycken som sitter och tittar, så jag ser exakt hur det ser ut för dem. Det är lite roligt faktiskt. Jag sitter instängd i en glasbur, så jag inte stör med ljudet. Jaha, lite grann som På spåret. Ja, lite som. Ja, men det är alltid spännande konstellationer. Många gånger tidigare har vi lärt, vi fått höra att en del deltagare faktiskt visar upp det här på stor bild, och att det inte sitter en deltagare, det är faktiskt en hel grupp. Jag vet att vid ett tillfälle så hade vi en hel skola som såg på det, så det såg ut som en deltagare för oss, men det var det faktiskt satt alltså hundratals personer i en stor sal och tittade på det. Så det var ganska imponerande. Så vi vet inte vad som är tillbaka. Nu är klockan 3:30, ska jag börja spela in, Alistair? Ja, då ska jag sätta. Ja, äntligen här i Mellerud är vi flera som tittar. Tack, Mellerud. Nu är inspelningen igång. Vi ser att undersökningen, det är inte alla som har röstat faktiskt i undersökningen. Vi har en stor variation i hur ofta folk använder digitala lärresurser i sin undervisning. Och också att man lägger sin undervisningsmaterial öppet på nätet. Det är också en ganska bra spridning. Det visar att vi har alla sorter egentligen. Okej. Men jag tror att eftersom klockan är 15:30 så byter jag läge så att ni ser oss lite bättre. Och då blir det så här. Ja. Okej. Välkomna allihopa, varmt välkomna till dagens webbseminarium kring öppna digitala lärresurser. Jag heter Alistair Creelman, jag jobbar på Linnéuniversitetet i Kalmar. Och till vardags så är jag omvärldsbevakare inom allt inom flexibelt lärande och e-lärande och jobbar med såna övergripande frågor på universitetet här. Jag har med mig en panel experter från alla områden inom skola eller inom utbildning, för allt från högskola till förskola. Och det är väldigt spännande att ha en så bred uppslutning kring detta. Och vi har en ganska stor publik just nu. Det kommer säkert in flera, och rätt många kommer att titta på detta som en inspelning, så också hej till er som tittar på inspelningen. Det här seminariet kommer från, det är ett samarbete mellan Skolforum och lärarnätverket Dela, och ni kan hitta mer om dessa på, med länkarna som ligger under mig. Så det är bara att kopiera dessa länkar. Och det här är första delen av tre diskussioner om öppenhet och öppna lärresurser som kommer att äga rum den närmaste månaden. Så vi har också senare i oktober fysiskt på konferensen på Skolforum. Och sen har vi ytterligare ett webbseminarium i november. Och information finns på Dela och Skolforum. Verktyget vi använder just nu är Adobe Connect. Och det är tack till SUNET, Sveriges universitetsnätverk, som bidrar med tekniken, och Marcus Schneider som sitter i bakgrund och övervakar detta så att allting fungerar. Lite varningar på detta. Det här är lite pionjärverksamhet.
Det här verktyget fungerar utmärkt när man har mindre möten, men när vi bjuder in över 100 gäster, och då kan det bli lite fördröjningar, lite eko. Vi hoppas att det inte ska bli så, men ja, vi håller tummarna helt enkelt. Men allt hänger på bandbredd och många saker som vi inte har kontroll över. Men jag hoppas att alla hör och ser och att allt är i ordning. Och så chatten har redan kommit igång. Okej. Öppna digitala lärresurser. Det handlar om att lägga ut undervisningsmaterial öppet på nätet. Och att den ska kunna kopieras och bearbetas av andra enligt bestämda villkor. För att få lite mer kött på ben, och innan jag släpper in hela panelen, så har vi en introduktion till detta med skribenten Stefan Paulsson, som bland annat skriver mycket intressant blogg hos Skolverket om omvärlden. Så jag släpper in Stefan som ska inleda med lite bakgrund kring detta, och sen kommer vi till panelen och de får presentera sig fullt då. Men Stefan, kan du sätta bollen i rullning? Ja, jag sätter igång här. Och då tänkte jag börja med lite kort, vad är egentligen öppna digitala lärresurser? Och vill man då definiera det kort, så kan man säga att det är allt material och alla tjänster som finns fritillgängliga på nätet och som kan användas i undervisning och i lärande. Och vill man precisera det lite grann, så kan man säga att det bland annat handlar om texter av olika slag. Det kan vara inspelade lektioner, föreläsningar, presentationer och simulationer. Och det kan ju vara till exempel tjänster som används för att utveckla, använda eller sprida innehåll. Och hit har ju bland annat länksamlingar som länkskafferier till exempel, eller lärgemenskap. Och hit kan man ju räkna delar bland annat. Och en viktig tanke med det här med öppna digitala lärresurser, det är precis som när det gäller öppen källkod, att det handlar om att kunna utveckla, förändra och anpassa innehållet tillsammans så att det blir så bra som möjligt. Och i det här sammanhanget så kan man ju säga att den traditionella upphovsrätten är lite för sträng för begränsande för att den ska funka. Så därför använder man ofta andra typer av licenser som då anger så tydligt som möjligt vad man får och vad man inte får lov att göra med det här materialet. Och väldigt ofta så använder man Creative Commons som har funnits i 10 år, som är en ganska vanlig modell för öppna lärresurser. Och det här med öppna digitala lärresurser har funnits på allvar sedan 2001 kan man säga, när MIT drog igång detta och när man startade det man kallar för open courseware, och de började lägga ut sina föreläsningar och annat kursmaterial på nätet. Och sen dess har det ju hänt väldigt mycket runt om i världen, och det är ganska många universitet som gör delar av sitt material fritt på något sätt på nätet. Och även här i Sverige har det börjat hända lite grann nu, det senaste året. Bland annat Högskolan Dalarna, Lunds universitet och Malmö högskola som lägger ut en del av sitt material, en del föreläsningar och annat på iTunes U. Så man kan alltså komma åt det via iTunes. Men när det handlar om grundskolan och gymnasiet, så går det betydligt trögare både i Sverige och i resten av världen. Det finns lite grann i EU till exempel, så har vi en satsning som heter Learning Resource Exchange for Schools som European Schoolnet ligger bakom. Och här samlar man då en massa olika europeiska öppna lärresurser för skolan och gör dem sökbara på olika sätt. Och här i Sverige så har Utbildningsradion fått pengar nu av regeringen i den senaste budgeten för att släppa sitt material fritt under Creative Commons licens. Men utöver detta så har det inte hänt så där himla mycket än så länge. Och ett viktigt skäl till det kan ju vara att undervisningen fortfarande i väldigt hög utsträckning är traditionell och mer handlar om förmedling av kunskap och det som står i läroboken till exempel. Och det gäller ju även i stora delar av resten av världen, även om förändringarna är på gång på sina håll, och det håller på att hända ganska mycket just nu. Men generellt sett så kan man säga att de som försöker arbeta mer problemorienterat och mer undersökande med nätet har fått uppfinna ljudet själva eller försöka hitta samarbetspartners på olika sätt.
Men om vi tittar mer på Sverige här så kan man ju se att förändringarna börjar ta fart på allvar. Och det är ganska uppenbart att det snart kommer uppstå ett stort behov av att samla och tillgängliggöra öppna lärresurser av olika slag. Och en viktig faktor i det här sammanhanget är att väldigt många kommuner satsar på varsin dator. Och en annan viktig faktor är just den nya läroplanen för grundskolan som har trätt i kraft nu för några månader sedan. Och där säger man bland annat att elever ska och lärare bör ha tillgång till moderna lärverktyg som behövs för en tidsenlig undervisning. Och man säger också att varje elev ska efter genomgången grundskola kunna använda modern teknik som ett verktyg för kunskapssökande, kommunikation, skapande och lärande. Och dessutom är det så att Skolinspektionen, de kommer ju kolla lite närmare på hur IT faktiskt används i undervisningen. Och i vilken mån den stödjer lärandet och hur den främjar utvecklingen av elevernas digitala kompetens. Detta gör man som en del av ämnesgranskningen nu under hösten och man kommer att redovisa detta till våren nästa år. Och i den digitala agendan som kom för en vecka sedan där betonar regeringen att ett av huvudmålen med undervisningen i skolan det är ju faktiskt att utveckla elevernas digitala kompetens. Men däremot så ger man som inga tydliga riktlinjer för hur skolorna ska åstadkomma detta utan det är upp till huvudmän, det vill säga kommuner och friskolor fixar det själva. Och det är ju, samma sak gäller ju även för digitala läromedel och lärresurser. Att det är alltså huvudmän själva som ska se till att hitta lösningar som funkar helt enkelt. Så därför tycker vi att det är väldigt viktigt att öka medveten om vad öppna lärresurser är för någonting. Och att få igång ett öppet samtal kring detta så att vi kan få igång en utveckling som leder i en konstruktiv riktning helt enkelt. Så det är därför, bland annat därför som vi då arrangerar den här seminarieserien tillsammans med Skolforum. Och vi tycker att det är dags att lyfta en rad olika viktiga frågor och problemställningar. Och därför har vi med både lärare, beslutsfattare och läromedelsproducenter i det här samtalet. Och även forskarperspektivet är viktigt. Så till sist kan jag säga att syftet med det här är ju inte att komma med enkla snabba svar. Utan det är att väcka frågor och få fart på tankarna helt enkelt. Så att utveckling kan ta fart på allvar. Japp, det var allt jag hade att säga. Tack så mycket Stefan. Det var en Allan där som räckte upp handen. Men vi kan inte släppa in deltagarna med ljud på grund av att det kan bli problem med ljud och bandbredd och så vidare. Men får gärna ställa frågorna och så vidare i chatten. Så att du kan inte synas i skärmen, Allan. Alla deltagare är bara chattdeltagare. Det är bara vi i panelen som syns och hörs. Och det är helt enkelt på grund av administration. Om vi släppte in alla med ljud så skulle det bli väldigt, väldigt svårt. Och i det här verktyget det är inte alltid så lätt att ljudet fungerar direkt på en gång. Så att det är rätt så vanligt i sådana här sammanhang att det blir den här ordningen. Så det blir som sagt en parallell diskussion i chatten och redan nu har vi flera nyttiga länkar. Nu vill jag släppa in andra och som Stefan sa, vi har representanter från alla områden. Vi har från förskolan, från grundskolan, från gymnasium. Vi har från politiken, från läromedelsbranschen och forskningsrepresentant och högre utbildningsrepresentant. Så att jag tar, ni får några minuter bara var och en att berätta vem ni är och hur ni jobbar med öppenhet och lärresurser och delning. Och om jag börjar med Niklas eftersom han är längst till höger. Hej! Jag hoppas att ni hör mig och att ljudet är tillräckligt bra här. Niklas Karlsson heter jag och är doktorand på Göteborgs universitet. Sociala medier och lärande är forskningsinriktningen. Och framförallt hur den nya kulturen, eller den kulturen som följer med de här verktygen, möter den traditionella kulturen inom naturvetenskapliga ämnen. Det är det jag ägnar dagarna åt.
har tänkt mycket runt öppna lärresurser och öppna digitala lärresurser och ser ett stort behov av det. Eller såg ett stort behov av det när jag arbetade som gymnasielärare i biologi. Och hittade som sagt var inte mycket svenskt material som var tillräckligt bra utan hamnade på amerikanska sidor. Vilket till stor del skapade problem för eleverna eftersom de både var tvungna att lära sig biologi. Lära sig engelska ord, även om många av orden går igen och är likadana både på svenska och engelska så blir det komplext. Och dessutom lära sig använda för de nya verktyg, bloggar, wikis. Och de tre olika delarna där blev komplexa. Och jag ser ett mycket stort behov av att skapa bättre svenska resurser. Hur det ska göras och vem som ska göra det och framförallt vem som ska finansiera det och kvalitetsgranska det. Det är stora frågeställningar som jag hoppas att vi kommer få några svar på eller i alla fall lyfta i de här seminarierna. Så, nu stänger jag av ljudet. Och Ann-Charlotte som jobbar från förskolans perspektiv. Ja, precis. Jag har ett förflutet inom förskola, men nu jobbar jag som IKT-utvecklare i stadsdelens centrum i Göteborg. Och vi är en grupp på 6 personer, 4 personer mot skolan och 2 mot förskolan. Där jag är ute och stöttar pedagoger. Jag gjorde min filmtema som handlade om geocaching och det jag har sett utifrån den öppna lärresursen är ju hur geocaching har spridit sig som en löpeld i skolsverige. Och det känns väldigt, väldigt roligt. Sen har vi börjat jobba mycket med iPads också nu och se den apputvecklingen som kan bli i och med Android-plattorna också som är lättare kanske att göra appar till. Det är en spännande framtid. Ja. Ja, tack Ann-Charlotte. Om du känner för det när de andra pratar så vore det trevligt om du kunde lägga ut den fina YouTube-filmen om geocaching som du... Jag har jättemycket länkar som jag kommer lägga ut med inspirationsfilmer bland annat. Ja. Ja. Jättebra. Karin! Mm. Ja, hej, mitt namn är Karin Åseby och jag är gymnasielärare i Värmdö kommun på en liten gymnasieskola som heter Gustavsbergs gymnasium. Jag jobbar på den här skolan varje dag med ungdomar och elever och mina främsta erfarenheter från öppna lärresurser är att jag har jobbat som projektledare och arbetat fram ett koncept som heter Ungdomsparlamentet och det är egentligen ett demokratiprojekt men där vi jobbar med lärandet inför demokratiprojektet i en helt och hållet öppen lärresurs. Och det kan jag lägga ut länken till ungdomsparlamentet.värmdö.se. Samma projekt finns i Stockholm som också varit med där och byggt upp och där är också själva lärresursen, webbkursen helt öppen. Och det utgår, vi utgår ju från på gymnasiet just när det gäller det här projektet att demokrati är någonting som ska spridas till alla och inte ska stängas in. Och det här är väl första steget som jag ser det i det jag försöker jobba för gymnasieskolan har väldigt mycket att göra för att öppna upp och sprida för att helt enkelt bygga tillsammans snarare än att bygga för sig själva. Så att det är vad jag gör och vad jag, hur jag tänker. Tack så mycket. Och då har vi från förlagssidan, Rickard. Hej allihopa, Rickard Wind heter jag. Jag kommer från Svenska Läromedel, branschföreningen för Svenska Läromedelsförlag. Jag var under flera år gymnasielärare och då läromedel oerhört viktigt för mig. Och nu får jag tillfälle att arbeta med skolutveckling på ett annat sätt. Det händer ju mycket spännande saker nu på den tekniska sidan och det är någonting som förlagen börjar dra nytta av nu och nu kommer det ju fram nya många spännande digitala läromedel som börjar spridas i skolan som blir digitala resurser.
Jag tror också att det kommer att hända oerhört spännande saker med de nya fria resurser som finns. Jag ser framför mig att de kommer att användas som lärare har arbetat tidigare med kompletterande material. Att de nya fria resurserna framförallt kommer att ge en möjlighet att förbättra och utveckla det kompletterande material som lärare alltid har arbetat med. Det kommer också bli möjligt för elever i deras medskapande att använda de nya fria resurserna på ett nytt sätt. Och att det här totalt kommer att förbättra utbildningen. Och vi ser ju nu en otroligt spännande utveckling, en mer personaliserad teknik med appar, mobiler. Och det här kommer också komma in och påverka skolan. Så jag tycker vi ser en spännande utveckling framför oss där nya digitala läromedel kommer vara basen och de fria resurserna kommer användas för att utveckla det kompletterande materialet. Och vad vi inte får glömma bort här är ju att utgångspunkten måste ju vara att eleverna får möjlighet att förbättra sina kunskapsresultat. Det är ju utgångspunkten för hela diskussionen. Varsågod, Alice. Mm. Tack så mycket. Mats? Ja, Mats Larsson heter jag och jag jobbar som IT-pedagog i Kungsbacka kommun och närmare bestämt Fjärås i Gällinge pedagogiska enhet. Jag jobbar lite centralt också så att det stämmer bra med Kungsbacka kommun. Jag jobbar som IT-pedagog och främst mot en stycken 69-skola, Smedingeskolan, och en FT5-skola och liksom Ann-Charlotte så jobbar jag mot förskolan också. Som IT-pedagog, 7 stycken förskolor är det som jag jobbar mot. Dessutom så är ju Ann-Charlotte och jag kollegor i geocaching-branschen också. Driver ett projekt tillsammans med Region Halland om geocaching i förskola och skola. Så det tycker jag också är kul. Annars vad gäller öppna lärresurser och sådant så tänkte jag bara ta ett kort exempel ifrån Smedingeskolan där vi har ett spännande idé om att köra planering, det vill säga att göra LPP i arbetslag och publicera denna på nätet som en liksom att dela med sig redan på planeringsstadiet. Det här är också idéer som Niklas Karlsson väl känner till också. Vi har diskuterat det här. Vi ska se vad som kommer ut av detta. En annan sak som kan vara intressant från Kungsbacka Horisont är någonting som vi kallar för Kungsbacka Delar. Som startar idag kan man säga. Med ett IT-café som jag befinner mig på just nu och det är sådana som sitter och lyssnar precis bredvid mig. Men det är många lärare här på den här skolan som lyssnar. Men det är den fysiska delen av det här delandet. Men det kommer också då en webbplats där man kan dela med sig. Och tanken är där då att kommunen har gjort en satsning på en till en datorer. Och nästa steg är det naturligtvis att dela med sig vad man gör med de här och det kan ju också då handla om någon slags öppna lärresurser. Vad är det jag gör? Hur ligger tanken bakom det som jag undervisar kring? Så att det är väl två exempel från min vardag. Okej, tack så mycket. Och sist men inte minst, ni kanske undrar att Maria sitter väldigt stilla, men det är en stillbild förstås, men hon är med i alla fall och hon representerar politiken och från Sollentuna. Så om du kan berätta lite mer om din syn på det hela. Jag har lite jobbat på med vår IT-avdelning angående det här med webbkameror, men jag får ta det med dem i särskild ordning sen. Jag är alltså kommunalråd i Sollentuna med ansvar för förskola och grundskola, men sen sitter jag även på Sveriges kommuner och landsting som ordförande i utbildningsberedningen där. Och har väl tagit ett ganska stort engagemang kring just frågan med IT-skolan och alla de möjligheter som det ger. Och det här med öppna lärresurser är ju... Alltså det, tror jag kommer att ha på gränsen till att revolutionera skolans värld om man kan utnyttja det på rätt sätt i och med att det, om vi säger att vi vill ge
alltså det är viktigt att ha tillgång till duktiga lärare, och har man inte duktiga lärare på plats så kan det här vara ett bra sätt att få tillgång till de allra, allra bästa inom varje område och därmed också höja resultaten, för det är någonting som i slutändan är det som, alltså jag är intresserad av som kommunalråd i Sollentuna, och SKL jobbar väldigt mycket med just nu att försöka stötta kommunerna i att förbättra resultaten. Det som jag tycker, dels handlar om det här med kvalitetssäkring som jag tror kommer bli en stor fråga framöver, och det är ganska viktigt att ta tag i det på riksnivå. Men sen också det här med att det ser inte alls lysande ut överallt när det gäller tillgång på modern teknik ute i skolorna, och det tycker jag är faktiskt ett ganska stort problem att det är så få. Jag tror att det är 170 kommuner som har någon form av NTN-satsning igång, och det finns 290. Så där, det finns en del utmaningar, men definitivt väldigt mycket potential. Tack så mycket. Flera frågor dök upp där faktiskt, och just den här ojämnheten tycker jag är lite allvarlig, att vi har att vissa kommuner går fram med otroligt spännande initiativ med en till en och med nya pedagogiska satsningar, medan många andra kommuner anser sig inte ha råd och ligger efter. Samtidigt som vi inte får glömma att det inte bara är skolan det handlar om, det handlar om högskolan lika mycket. Där det finns klyftor och det finns olika inställningar till modern teknik och begränsningar när det gäller ekonomi, inom folkbildning, vuxenutbildning, hela skalan. Hur ska vi få en sån här enighet, och hur ska vi få alla att jobba åt samma håll? Det är stora frågor här, men jag ser risken att det blir många stuprör och att var och en sitter och uppfinner sitt eget hjul. Och vi har så mycket gemensamt ändå. Och då undrar jag om någon vill plocka upp den bollen. Och Göta Maria? Ja, jag tänkte att det har ju efterfrågats från många håll någon form av liksom mer nationell strategi kring de här frågorna för att få den här jämnheten. Och tittar man på utmaningarna för Sverige framåt, så är det ju oerhört, andra länder har ju satt igång nationella initiativ kring IT-frågan. Och vi ligger väl lite efter där, och det handlar väl om att försöka påverka på regeringsnivå. Och det är ju ganska många som jobbar med det, men än så länge utan någon framgång. Rickard? Om man tittar på de resurser som nu finns, framförallt på högskolan, så kan man ju se att mycket av det är ju marknadsföring som ligger ute för att visa eleverna hur det fungerar på högskolan. Det måste jag säga, det tycker jag är oerhört bra som konsumentupplysning. Och det skulle jag gärna vilja se mer av även på svenska skolor, att man som elev när man ska välja skola kunde se vad händer i klassrummet. Sen tror jag faktiskt att det är ett grundläggande problem skapa de kvalitativa resurserna, för det vill ju folk vill ju ha betalt, och man har gjort och lagt ner kanske ett halvt, ett helt år eller flera års arbete. Det lägger man inte ut gratis, så mycket av det vi ser är ju rätt i mindre arbeten. Och här skulle man ju mycket väl kunna göra en nationell satsning som Maria var inne på. Vi kan ju konstatera att i Danmark har man ju nyligen beslutat att ge 500 miljoner danska kronor till skolorna som bara får användas för inköp av digitala resurser. Det kanske vore någonting för den svenska regeringen att fundera på. Niklas, du vinkade. Nej, men där är väl kärnan, lägga ut gratis eller inte lägga ut gratis. Vi ser inom musikindustrin en radikal förändring av hur hela, utan att gå in på det, så tror jag att vi kommer se samma förändring inom lärresurser och hur den mixen kommer se ut och vad man kommer tjäna pengar på behöver vi verkligen diskutera. Men för att sätta igång det så behövs det nog statlig finansiering till att börja med. Eller till exempel som skapar något sådant som C-Gate själv, som finansieras på annat sätt än vanligtvis. Ett annat sätt att finansiera är att som kommunerna i Norge har gått samman och skapat NDLA för 2 år sedan, tror jag att det var, man startade det och drog igång det projektet.
Så där behöver man tänka till. Och ja, jag har inga lösningar, men idéer där idag. Ja, Karin. Jag måste säga att jag tror att det här är en fråga som man måste jobba med på väldigt många olika plan och på olika sätt. Jag är övertygad om att ett nationellt krafttag är en nödvändighet, eftersom egentligen i dagsläget så ligger den här frågan ute i kommunerna. Och alla kommuner agerar olika i den här frågan, och det är till och med så att olika skolor i olika kommuner agerar olika. Så kvalitetssäkringen gentemot eleverna är inte säkerställd som jag ser det. Och där har vi ett grundläggande problem. Och där vet jag inte riktigt hur man ska agera. Men det går ifrån egentligen den centrala nivån där ansvaret ligger hos riksdag och regering att utforma tydliga riktlinjer och också ge tydliga resurser. För idag, så som jag upplever det, så kommer väldigt mycket av initiativen underifrån, det vill säga från pedagoger som kommer med intressanta idéer som vill helt enkelt skapa bättre förutsättningar för eleverna att lära sig på ett mer effektivt sätt. Och det är de pedagogerna som driver utvecklingen i stor utsträckning, vilket jag kan tycka är bra. Jag är en av dem, men jag tror ju att vi behöver ha stöd, vi behöver ha forum, vi behöver ha nätverk, vi behöver ha stöttning. Och alla är inte så, har inte den förmånen som jag att jobba på en skola som har satsat just på NTN. Jag ser det ju många i bloggen eller i chatten här som har ett uttryck för att de inte har de här fysiska resurserna som jag har förmånen att få ha. Där har vi ett grundläggande problem. Mm. Rickard, och sen var det Maria. Kort parentes. Jag menar att lösningen på våra problem måste ju komma från marknaden. Det är marknaden som kan lösa det här på bästa sätt. Och för att snabbt koppla tillbaka till Niklas, att det som har skett i Norge är ju oerhört olyckligt när staten har gått in och satt igång så att säga statlig läromedelsproduktion med statlig finansiering. Och det skedde ju också för några år sedan i England när BBC drog igång en stor satsning som blev stoppat av EU. Så att man ska ju vara oerhört försiktig här med att, så att säga, gå in och störa marknaderna. Det får ju inte ske, och så finns ju regler för. Tack. Fast också man ser i den engelskspråkiga världen i USA, de stora universiteten som Stefan sa, MIT och många, många flera, de lägger ut inte bara enstaka föreläsningar, lägger ut all kursmaterial, ligger fritt på nät och får återanvändas. Open University är också ett väldigt bra exempel. Absolut, allt ligger öppet. Men, de amerikanska universiteten, helt kort, det är ju privata institutioner, så det är väl utmärkt att de gör det, men när staten gör det är någonting helt annat. Maria, och sen måste jag sen Niklas. Jag tror det här med upphovsrätter och det här med marknaden kontra liksom statliga resurser. Vi pratar, det finns ju till exempel UR har ju väldigt mycket, alltså SVT och radion har ju mycket resurser. Jag tror att där har man lite av en konflikt kring det här öppna som är gratis och kontra förlag som vill tjäna pengar. Och det där på något sätt, den måste ju någonstans lösas ut om det här ska kunna fungera. Det var egentligen inte därför jag begärde ordet, utan också, det var för att gå tillbaka. Det står ju nu i skollagen det här med att man ska ha tillgång till liksom moderna hjälpmedel. Jag kommer inte ihåg exakta formuleringen nu. Och jag vet ju att Skolinspektionen är ute nu och tittar på NO-undervisningen och tittar specifikt på det här med hur man använder IT. Och jag tror att lite grann när det här väl börjar publiceras, för att det verkar som att de ändå har fokus på det här, så tror jag att kraven på kommunerna kommer att öka. Och det är ju ett sätt att sätta press på alla så att det blir likvärdigt över hela landet. Även om det är klart att 100% likvärdigt är svårt att få det. Men ändå få upp alla på banan. Och Niklas? MDLA är ett kommunalt, alltså ett fylkesprojekt, så det är inte statligt initiativ. Och där skulle ju svenska kommuner kunna gå samman och skapa något liknande. Jag tror att vi behöver diskutera de här marknad, icke-marknad, privat konsumtion, eller alltså vem som driver det. Fritt tillgängligt kontra man ska köpa in, skulle jag sagt istället. De här diskussionerna behöver vi verkligen lyfta.
Och hur kan läromedelsindustri eller producenter finnas i detta? Kan vi hitta andra finansieringsformer? Ett Spotify för läromedelsproduktion där man kan ha olika typer av konton, kanske. Jag vet inte, men jag tror att vi behöver tänka om där. Jag är ganska övertygad om att det kommer komma nya former av distributionsmedel och kanaler för detta inom ganska kort. Men just det där att lyfta fram den, det som produceras av lärare och som är fritt tillgängligt. Där tror jag att det faktiskt skulle behövas någon form av statligt initiativ att bidra till den produktionen. För jag tror att den är mycket värdefull för lärare, inte minst som börjar samarbeta och därmed börjar dela. Det är det du var inne på förut, Mats. För att det också ändrar den praktik som lärare står i när man själv börjar producera, tror jag ska säga. Ja. Ja, Alistair, nu hörde jag inte dig där riktigt. Jag undrar ifall ni hör mig. Ja, ja, ni hör mig. Karin. Du kör vidare. Så här, ja, en problematik som jag ser på det. För jag, så att jag sitter mitt i verksamheten. Jag undervisar och jag producerar. Vi jobbar med Glerups digitala läromedel i pilotskola för dem nu. Testar just nu deras nya digitala läromedel. Och vad jag kan känna väldigt starkt är att jag behöver ju delar som de producerar. Alltså från Glerups eller någon annan. En läromedelsaktör. Någon som producerar högkvalitativt material. Men jag lägger ju också alltid till mina egna aktuella uppdaterade händelser där. Eller uppdaterade uppgifter som har att göra med aktuella händelser och så vidare. Och allt det jag gör egentligen skulle jag vilja säga är fungerar just nu. Det fungerar liksom inte nästa år, för det är en annan. Då har det hänt någonting nytt. Då är det någonting nytt i världen som har hänt. Jag kan inte kommentera den europeiska eurokrisen på samma sätt nästa år som jag gör nu. Så att mitt material i kombination med det materialet jag tar då från, eller kopplar ihop med mina digitala lärresurser, är högst, det är dagsaktuellt. Och där känner jag, varför skulle inte jag kunna dela det med andra lärare som just nu befinner sig i exakt samma utmaning, situation som jag, för att försöka förklara den otroligt snurriga och svårbegripliga omvärld som vi befinner oss i. Jag vet ju varför vi inte lägger ut. Vi har ett enormt intranät på vår skola där jag lägger upp varenda lektionsplanering, varenda PowerPoint, allting gentemot mina elever. Men vi har ju lösenord för att komma in på intranätet, och det är för att konkurrenssituationen mellan Stockholmsskolorna är så hård. Och där är en intressant sak, tycker jag, att vi har stängt gränserna till all kunskap, men vi sitter på den. Och vi delar ju inom skolan delar vi ju allt med varandra. Men det är färskvara kunskapen som vi producerar. Och att kunskap, vem kan ha patent på kunskap? Det är också så att om du låser in din kunskap så finns det gratis någon annanstans. Och det vet studenterna, och det borde de veta också. Vi måste se till att folk kan hitta egna resurser som är färska med och lära dem självkritik. Ibland är det så att vi måste se på läromedel på ett annat sätt framöver. Att man måste kanske tillsammans skapa det genom att leta och granska och filtrera det som finns där ute. Mm. Det finns inga färdiga lösningar. Men jag såg att Rickard ville komma med replik. Och sen vill jag gärna koppla in Ann-Charlotte och Matt som verkligen jobbar med att dela med sig. Så att höra deras synpunkter. Men Rickard. Ja, några korta synpunkter. Jag anknyter till det som Karin sa och säger några ord om upphovsrätt. Ibland så talas det om här att det behövs en ny upphovsrätt. Men det gör det ju inte. Det är ju precis som hos Karin. Om man vill lägga ut gratis och avstå från den rätt man har som upphovsman, varsågod. Det är ju bara att lägga ut. Det behövs ju ingen nytt för. Sen att man då har etablerat de här Creative Commons och så. Men det är ju ett sätt att avstå från upphovsrätten. Och det kan man ju göra och sprida det material man har. Sen tyckte jag också
Karin sa något oerhört intressant, att lärarnas material, det som lärarna kompletterar med, det är oerhört aktuellt och det måste ju förnyas hela tiden. För om en lärare ska lyckas så måste man ju så att säga anknyta till eleverna. Man måste ju skapa den här kontakten, och det är därför läraren behöver sätta sin egen prägel på en del av materialet och skapa, så att säga, komplettera med eget material. Och det är klart det ska vara så, men det måste ju förnyas hela tiden. Värdet ligger ju i just den här aktuella anknytningen. Och allra sist, för att koppla tillbaka till vad Niklas sa, jag har svårt att se varför staten ska gå in och ta på sig en roll i läromedelsutvecklingen, för att skolorna betalar ju 1% av kostnaden i grundskolan för läromedel. Det är ju ingenting, så det är ju inte pengar som är problemet här. Tack. Jo, Mats. Ja, jag kan hoppa in där. Jag vill hänga på lite grann den här, sett lite grann i chatten här om att man är också lite orolig över att de här lärresurserna är alldeles för fyrkantiga och inte kan medverka till medskapande och så vidare. Det är en tråd som kan vara intressant. En annan sak som jag tänkte på också är det som du sa, Alistair, det är att jobba med källkritik, informationsletning. Jag tycker att vi har tyvärr fortfarande ligger lite efter. Ungdomar är inte så pass duktiga på informationsletande, omvärldsbevakning och sådär som vi kanske ofta tror. Så att det tror jag är en viktig uppgift för att hitta de här digitala lärresurserna. Även om de finns på engelska så kan man dra nytta av det ändå. Så att det krävs mycket kunskap till elevhåll för att liksom komma vidare i den här frågan. Dels det allmänna liksom letandet, men mer specifika letandet kring att hitta bra resurser. Där behövs mycket stöd från IT-pedagoger och lärare till elever. Ja, det är väl det jag tycker är det viktigaste. Det är så lätt att bara köpa in teknik. Och sen, vad händer sen? Datorerna står i sina ryggsäckar i något skola. Sen det är våran roll som IKT-utvecklare att vi stöttar pedagogerna i det och ger dem tips och hur de kan arbeta. Det är det absolut viktigaste. Upplever jag att vi satsas på sådana personer som oss när det köps in så mycket teknik som sen kanske inte kommer till nytta med alla NTN-satsningar. Om inte lärare vet vad hon eller han ska utforma sina lektioner, då finns det liksom ingen mening. Det är ju framtiden. Jag ser ju på mina små barn från 2 år är de ute på nätet nu. Behöver hjälp. Pedagogerna som kanske är jätterädda. Och där kommer vår roll in. Jag tänkte bara på en sån, Mats pratade om IRL-dela. Just nu precis idag startade vi i Göteborg en ny satsning som heter Torghandel. Där vi under 2 dagar varje månad kommer hålla till på skolutvecklingsenheten. Där pedagoger kommer in och delar med sig av vad de gör. Det känns väldigt roligt. Jag kan lägga ut den länken till vår hemsida. Där delas 4 avdelningar, förskola, grundskola, gymnasium och vidare. Så att även rektorerna kommer att se vad som händer. Och jo, tack. Jo, jag menar det. Som jag sa tidigare, det här att inte att slippa uppfinna hjulet gång på gång på gång. Hur mycket tid används av lärarna i alla utbildningsdelar idag att förbereda snarlika föreläsningar, snarlikt material som någon annan redan har gjort 50 gånger om. Och vi sitter och förbereder samma sak hela tiden. Kan vi inte dela med varandra så att vi slipper göra det och vi kan ägna mer tid åt fördjupning och reflektion? För att i dagens samhälle det verkar som att vi drunknar i innehåll. Det är inte innehåll som vi konkurrerar med längre, det är sammanhang. Och om vi tror att våra resurser och fakta är det vi konkurrerar med, då är vi illa ute. Det är vad lärarna kan tillföra som är viktigt. Jag såg att
Marie har räckt upp handen och sen var det Niklas. Ja, jag tänkte just det här med att vi pratar om, alltså tekniken är ju en sak och pengarna till att få in tekniken, och det gäller ju både på, det gäller på alla nivåer av utbildningen, men den stora utmaningen är just det här med lärarna, för deras släpper man in liksom datorerna i klassrummet och använder öppna resurser och allt, det kräver en helt annan lärarroll, och det är klart att den omställningen blir en enorm utmaning oavsett nivå. Så tycker jag det som du var inne på Alistair, det här med, jag vet inte, Khan Academy tror jag säkert många känner igen, en amerikaner som har lagt ut korta lektioner i matematik framförallt, eller han är väl inne på alla andra ämnen nu också. Jag hörde om en skola i USA där eleverna fick läxa att gå igenom lektioner, alltså genomgångar på Khan Academy, och sen hade man då de matematiska diskussionerna på mattelektionerna sen. Och det är ju en hel alldeles, det skulle ju kunna utveckla skolan och komplettera. Alltså, man blir inte lika beroende av kvaliteten på den enskilde läraren i klassrummet när man har de här resurserna tillgängliga och lärare som ser möjligheter att utnyttja dem. Men vi har en rätt så lång väg kvar innan vi har alla lärare med på tåget. Och där behöver alla hjälpas åt att hitta resurser för kompetensutveckling, att ställa krav och uppmuntra och lyfta fram goda exempel på alla nivåer. Absolut. Jag menar, det är den nya lärarrollen och skolans roll som måste diskuteras. Det är så här väldigt, det här förändrar allt. Du nämnde Khan Academy, det finns ett begrepp flip the classroom. Alltså, varför har vi input i klassrummet och sen laboration hemma när man inte får hjälp och måste fråga pappa och mamma som inte har en susning vad de håller på med, istället för input hemma och sen övning i klassrummet. Det låter väldigt bra. Niklas, sen Rickard. Det kanske inte alls att det behövs ett statligt initiativ eller på något sätt skapas resurser för att bygga upp andra typer av läromedel. Men däremot så tror jag att det behövs på något sätt initiativ eller incitament ifrån statligt håll. Eller att kommuner går samman i större sammanslutningar. För att bygga upp andra typer av resurser. En resurs kanske i framtiden är en person. Det kanske är en person på läromedelsförlaget som sitter och bloggar om biologi. Och som svarar på blogginlägg. Och på det sättet byggs en resurs upp. Men hur man tar betalt för en sån resurs, det är det jag inte ser idag. Eller hur tar man betalt för en person som twittrar? Eller hur tar man betalt för någon som bygger upp en stor länksamling med olika resurser? Eller hur tar man betalt för någon som skapar ett online-möte om vad det nu kan vara i ett ämne i biologi? Och hur får man igång den produktionen av helt andra typer av lärresurser när man sitter i traditionella mönster för hur lärresurser finansieras? Det är väl frågan. Sen är jag helt övertygad om att läromedelsproducenter och den kompetensen som finns där måste ta till svara så att vi inte tappar den. Men hur den finansieras, det har jag inte svar på. Rickard? Vi lever ju i en väldigt spännande tid, och det gäller ju faktiskt inte bara undervisningsväsendet, det gäller ju många branscher där nya spännande affärsmodeller nu håller på att utvecklas. Så vi får se var vi kommer landa. Helt kort om Khan Akademin som nämns här. Det är ju ett oerhört spännande amerikanskt initiativ med flera tusen små korta filmer i matematikundervisning. Men då ska man ju komma ihåg att Khan Akademin har ju stöd av Bill Gates stiftelse. Så det är ju inte helt jämförbart med en öppen, fri resurs. Jag var i Kalmar häromveckan och besökte en skola där man har börjat införa en NTN-strategi med en årskurs i taget. Och vad som förvånade mig där var att man tydligen inte har någon genomtänkt strategi. Vad man, just som ni har nämnt här, vad ska man göra med datorerna? Utan nu har man skaffat burkarna, och sen har lärarna tydligen då fått gå någon kortare utbildning i hur man ska använda resurser. Men det verkar ändå inte finnas någon genomtänkt strategi, och det gjorde mig lite förvånad faktiskt. Så när jag tänker på mig själv, och när jag tänker på mig själv som skattebetalare,
Då vill jag att lärarna ska ägna sig åt att undervisa och att leda eleverna och hjälpa eleverna att lära. Lärarna ska inte ägna massor med tid åt att utveckla hjulet igen, som Alistair säger. Däremot att det behövs då viss, att man anknyter och anpassar material som Ann-Charlotta Karin har pratat om. Men man får inte slösa massor med tid på att uppfinna hjulet. Det är inte lärarnas jobb. Tack. Någon som vill? Den vill jag gärna. Ja, Karin. Alltså Rickard, jag tror du sätter fingret på någonting väldigt viktigt här. Det är inte tekniken som gör en skicklig pedagog. Det är otroligt viktigt att komma ihåg det. Utan en skicklig pedagog handlar om att man har en god förmåga att nå eleverna med ett kunskapsinnehåll som man själv brinner för och som man lyckas överföra till en annan människa eller få igång geniknölarna hos den andra, helt enkelt, så att det börjar hända saker hos den andra. Men det var inte riktigt det jag tänkte säga. Jag tänkte haka på det som Maria pratade om tidigare, nämligen vad lärarna och den pedagogiska utvecklingen som kommer krävas här nu med den nya teknologin. Du var också inne på det, Rickard. Jag tror att så som jag ser på det, så har det varit väldigt svårt. Alltid i skolans värld är det svårt att börja med en strategi. Och jag vet inte riktigt varför det är så. Men genomgående tycker jag att skolan är rätt strategilös. Vilket jag, till min stora förskräckelse, håller jag med om. Det är förskräckligt att det är så. Men jag tror att någonstans så har det varit ett behov av att få burkarna på plats. Och utifrån de förutsättningarna får man sedan lägga upp strategin tillsammans med pedagogerna. För att jag tror att det är många lärare som inte har, som inte kan förstå vad man kan göra med en dator förrän man har den framför sig. Det är inte lätt att lägga upp en strategi för att hur man spelar fotboll förrän man har en fotboll framför sig. Förstår du vad jag menar? Det är någonstans, det är också lite learning by doing som lärarna behöver gå igenom. Och där tror jag däremot att det är otroligt viktigt att man inte bara köper in burkar och sen så ska allting lösa sig. För det gör det inte, det kommer bara bli mer problem. För både lärarnas arbetssituation men också för elevernas egna lärande. Utan jag tror att man måste satsa oerhört mycket på pedagogiska, alltså dels pedagogiska utbyten med skolor som har kommit längre. Jag tror på samverkan, tror jag väldigt mycket på. Jag tror att man måste få samtal med, som jag borde träffa andra lärare från andra skolor. Prata om hur de gör. Prata väldigt mycket didaktik. Didaktik kopplat till teknik. Jag tror på att få se goda förebilder både från utomlands, alltså ifall det nu är så att världen ligger för oss, omvärlden ligger för oss, så låt oss ta del av det. Och sen att få lov att ha de här pedagogiska samtalen på skolorna som alla lärare skriker efter idag. Det tror jag, det är nyckeln till det. Och då tror jag man kommer lyckas. För det saknas inte vilja på skolorna. Det är bara att det ska klämmas in på en halvtimmes genom sista mötet på en tisdag. 30 minuter och så ska man bli geni på den 30 minuters slatten som man har fått i sitt förfogande. Det funkar inte. Måste jo, det känns som att vi alldeles för länge har det här varit lite eldsjälsverksamhet. Det kan jag säga definitivt inom högskolevärlden. Det är fortfarande så. Det är ett antal entusiaster som driver på och gör underverk. Men man saknar, det är inte ordinarie verksamhet. Det ses fortfarande som ett alternativ. Fast vem har vetenskapligt bevis att klassrumsundervisning är effektiv? Vem kan visa vetenskapligt att föreläsningsmetoden är effektiv? Hittar ni det så vill jag gärna se länken. Men vi måste kämpa i motvind för att införa. Det känns bara naturligt att vi undervisar med de metoder och kommunikationsmöjligheter som finns i samhället, som våra elever och studenter ska ut i. De ska inte leva i skolan, de ska leva i industrin och i företag där virtuella team är en verklighet, där man jobbar över tidsgränser, där man samarbetar över nätet. De måste lära sig att göra det redan i skolan. Och frågan är just hur vi går vidare, hur kan vi se
Någon som tog upp tidigare ett initiativ i USA med CK12, där det finns en otrolig samling material som lärare har frivilligt lagt upp och delar med varandra. Och vi har en del sådana initiativ i Sverige, men vi måste länka ihop dem. Hur ska vi få alla att dra åt samma håll? Och Niklas vinkar. Inte för att jag kan hela bilden av CK12, men den är mer komplex än så. Det är inte bara material som framförallt då lärare inom högre utbildning har, eller forskare har delat med sig för grundskola och gymnasiet. Utan den är peer-reviewad också, så att den är granskad, källkritiskt granskad. Vilket gör det som till en väldigt bra referensbas gentemot alla de lärresurser som finns på nätet. Wikipedia och så vidare och så vidare och så vidare. Och någon form av sådan resurs tror jag behövs i Sverige också. Det räcker inte bara med NE eller andra uppslagsverk, utan vi behöver någon form av peer-reviewed på något sätt som, så att lärare och elever kan luta sig mot och kanske jämföra med. Är det så att det krävs politiskt initiativ? Jag vet att Rickard, du vill inte att det ska äga, men på något sätt man måste ha någon ledning uppifrån, att vi skapar en politisk vision om vart vi är på väg med IT och lärande, för att skapa förutsättningar för alla aktörer att skapa sådana informationsbank för skolan. Maria? Ja, alltså, absolut. Och det är många som efterfrågar kanske någon form av internationellt initiativ att till exempel ge Skolverket i uppdrag att titta på de här frågorna. För det är väl det mest naturliga att de tillsammans med möjligtvis Högskoleverk också att gemensamt titta på det här med IT. Anna-Karin Hatt hade ju någon runda bordsamtal kring den här frågan, och det har kommit en IT-strategi där det står en del om skolan. Men jag tror att det behövs mycket, mycket mer, för det finns så himla mycket att göra. Vi har ju egentligen förutsättningar i Sverige. Vi har nog rätt mycket teknik på plats om man jämför med många andra länder, och förhållandevis bra ekonomi också, så det finns alla möjligheter att vi ska kunna liksom bli bäst på det här. Men det kommer nog krävas någon form av nationellt initiativ. Får vi se om det kommer. Vi har ju allianskollega till mig i och för sig, men vi har en utbildningsminister som inte är jätteintresserad av de här frågorna, och jag kan tycka att det är lite tråkigt. Ja, det är också man ser hur andra länder, i och för sig det finns stöd till många utvecklingsländer, men det är typ Uruguay var första land i världen att ge ut bärbara datorer till alla barn i grundskola, jag tror upp till 12-13 år. Och de utvecklade mer, och det finns flera länder, jag vet, i Latinamerika och även Rwanda i Afrika, där de delar ut bärbara datorer. Så jag menar, de är före oss när det gäller just digital kompetens. Och det är också en överraskning för många. Så att många länder ser det här som en oerhört viktig steg. Jag vill gärna koppla in Mats som jobbar väldigt jordnära med projekt i skolan. Och för att just eleverna kan också producera material och dela med sig. Ja, jag vet inte, jag vill hoppa på en annan tråd lite grann, om det är okej. Lite grann som Karin var inne på där, i den rätt så stora liksom diskussionen kring att man måste tänka igenom saker och ting när man genomför NTN-satsningar och så. Men, vi har på Smedingenskolan, och jag som IT-pedagog, har testat lite olika modeller för att just få lärare att jobba bättre med IT-frågor. Och för det första krävs det ju också en skolledning som ligger på i de frågorna. Men där har vi testat lite olika modeller. Dels har vi jobbat med IT-pedagogiska samtal. Alltså att IT-pedagogen har ett enskilt samtal med varje lärare. Och utifrån den situation går igenom var man befinner sig och vart man ska. Och vad som är möjligt. Nu under hösten så har vi påbörjat en annan metod som handlar om att man
som IT-pedagog gå in i ämneslagen och där de är med när de skapar sina LPP, alltså lokala pedagogiska planeringen. Och att man då som IT-pedagog är väldigt konkret inne i det hela. Så här, NO-arbetslaget håller på med liksom att planera upp närmsta 3 veckorna och vi ska ha någonting som handlar om matspjälkning här eller vad det kan handla om. Liksom. Och att man som IT-pedagog kan gå in och titta då på öppna lärresurser, titta vad finns det som man kan använda och hur kan man då även sprida det material man gör och komma utanför klassrummet och sådant. Det har känts som en spännande metod och som för mig som IT-pedagog så blir det väldigt konkret arbete. Det är lätt att stå på någon mässa eller på någon blogg och säga att här finns det 20 fantastiska verktyg som ni borde använda. Men hur blir det egentligen liksom i själva vardagen? Och det tycker jag är en intressant modell där. Som jag tror, jag ska se, nu har vi liksom precis börjat med det här. Men jag tror att det kan ge bra resultat på sikt för att komma så nära undervisningen, lärarna som är möjligt. Liksom. Nu ska vi se. Elsa, du frågade också när det gäller produktion av eget material. När det gäller elever, och där har man ju, tycker jag, kan lyfta fram blogginitiativet från Webbstjärnan som ett initiativ att sprida och berätta vad man gör i skolsammanhanget, som är en spännande satsning som blir större och större för varje år och som fungerar som inspiration, tycker jag, till många. Så det är ett sätt att sprida det man gör i skolans värld. Sen kan det ju naturligtvis vara innehållet där. Det kan ju handla om allting egentligen. Kan det vara en geocaching-blogg eller det kan handla om film eller vad som. Men det är ett exempel på att skolan tar lite plats och försöker vara lite kaxigare i samhället i stort. Att man visar upp vad man gör och delar med sig som en inspiration till andra, men också som en slags, att vara en del av samhället. Ja, det var lite tankar kring det. Jo, det är just att visa upp sig. Det har många av de tusentals lärosäten, inte bara privata, det är i högsta grad statliga, som delar med sig av sitt arbete och sitt kursmaterial och så vidare. Det de rapporterar många i studier är att det blir en kvalitetsförbättring. Att när det är gömd bakom klassrumsdörren, och inom lärplattformar, så kan läraren, och man behöver inte vara så noggrann, men när man släpper det helt fritt och hela världen kan se, så skärper man sig. Det är också viktigt där att då måste läraren och studenterna, eleverna, förstå upphovsrättslagen, Creative Commons, hur man lägger ut, vad man får kopiera och inte får kopiera. Och det är digital kompetens. Så att det är viktigt att våra studenter lär sig att agera offentligt och lär sig spelreglerna. För att hur ska de annars veta? Jag tycker det är oerhört viktigt med digital kompetens. Och den kan börja också. Den börjar jättegärna i förskolan. Just från början. Man är inte född digital natives, tror jag har kraftigt ifrågasatts hela begreppet de senaste åren. Ingen är född IT-expert, aldrig i livet. Vi ska inte ta det för givet att studenterna kan detta. Och jag vill gärna koppla in Ann-Charlotte här med just det. Hur är det med de här små barn som du har jobbat med? Och de har jobbat med iPads och geocaching och så vidare. Hur hade stimulerat dem? Vi hör inte dig. Glömde. Jo, geocaching har varit fantastisk aktivitet med så små barn. Man behöver inte alls kunna läsa för att geocacha. Det gör att de samarbetet i gruppen, det är spännande. Man rör på sig. Turtagning, allting, man kan, varenda sak som händer när vi är ute på våra turer kan man härleda till läroplanen. Det är jag.
än att lära känna sin närmiljö. En förskola, eller den förskola jag jobbade på förut innan detta nya arbete, de tog in geocaching i sin grön flaggarbete till exempel. Man kan ju vidga detta hur stort som helst egentligen. Det roliga är att det sprider sig så mycket nu. Det enda jag känner är väldigt många som sysslar med den här aktiviteten med mindre barn. Det skulle vara så roligt om högstadieelever att utmana dem. För det finns ju kanske som kan vara ganska läskiga att ta så. I vår grupp till exempel har lagt ut 10 stycken cache nu för att få igång ett samarbete med en högstadielärare. Men det är svårare med äldre barn. Vi får se. Och sen det här iPad-arbetet. Vi har 10 stycken iPad som vi donar ut mot mestadels förskolan. Och där har vi ju märkt, en elev till exempel som var väldigt, väldigt blyg. Som jag jobbade med henne med iPaden och hur hon luckrades upp. Liksom. Hon glömde bort att hon var blyg helt enkelt. För att hon tyckte det var så roligt. Jag kan lägga upp ett gäng länkar här på bra förskolappar som jag tycker. Gör det gärna. Innan jag släpper in Rickard, jag såg en fantastisk studie där man använde återigen iPads eller vilken tablet för Android eller vad som helst egentligen. Men de använde dem i förskolan och första klassen för att uppmuntra dem att skriva. Mm. Och tydligen de kunde lära sig skriva där innan de kunde skriva för hand. Ja. Och det tydligen har bevisats att det hjälper att göra det med datorer först innan de lär. Ja, det är väl Fragerton-metoden. Ja, mycket intressant. Ja. Rickard, ursäkta, du var viktig. Jag tycker vi får inte glida iväg här, utan jag vill föra tillbaka vår diskussion till skolans uppdrag. Och det är ju kunskap, värdegrund och elevernas personliga utveckling. Och de uppdragen har ju sett likadana ut under väldigt lång tid. Men vad som har hänt nu under ett antal år är att samhället har förändrats. Det har blivit mer individcentrerat. Vi har fått ett tjänstesamhälle, globaliserat, och det sker ju en väldigt snabb utveckling. Och vad jag tror att det som framförallt ändrar förutsättningarna för skolan är att man mer måste träna de nya förmågorna, entreprenörskap. Eleverna måste förberedas för det här. Och det är ju här de här öppna resurserna kommer in. Men i det här snabbt förändliga samhället så tror jag att den fasta kunskapsbasen för eleverna, mycket kunskap, det blir kanske ännu viktigare än det var tidigare. För annars kan eleverna med sina förmågor inte orientera sig i den här världen, och då blir de helt roderlösa. Så att jag tror vi måste ha den fasta kunskapen och mycket kunskaper, och sen ge eleverna förmågor. Och i alla de här delarna så ska vi utnyttja lärresurser och den nya tekniken i e-läromedel, i den personliga utvecklingen och i värdegrunden. Så det ska ju in i alla de här områdena. Och vad jag tror, tittar man just på läromedel, någonting som jag tror man kommer se en spännande utveckling där är att man i läromedlen kan integrera de fria resurserna, länka till och hänvisa till och använda dem så att säga, på ett effektivt och mer strukturerat sätt. Och det tror jag, där är vi börjar komma dit, men det tror jag vi kommer få se mer av. Tack. Mm. Niklas, replik på det. Hur kan man då göra så att de här läromedlen får omarbetas? Alltså så att eleverna får fortsätta bygga vidare med dem in i bloggen, in i wikin. Ta en liten del av den. Då måste den vara licensierad på något sätt som är Creative Commons-märkt. Och därmed skapas det nya förutsättningar för att arbeta med informationen och på det sättet lära sig. Hur tänker du om det, Rickard? Nu blev frågan väldigt direkt. Ska jag svara på det? Ja. Jag menar att det måste ju finnas en brandvägg mellan de två resurserna och sånt, den typen av resurser
som elever kan få arbeta vidare med och förädla. Och som jag sa tidigare, att vem som helst kan ju avstå från sin upphovsrätt och säga varsågod, gör vad ni vill med mitt material. Men sånt som är utvecklat under lång tid och med höga kvalitetskrav och med illustratörer och redaktörer och formgivare, det ska ju naturligtvis vara vanlig upphovsrätt på. Det kan ju inte komma någon annan. Där kan jag inte tänka mig. Men att man så att säga skulle ha andra typer av resurser som ligger vid sidan av, där det skulle vara fritt fram att bearbeta, det är ju en möjlig utveckling. Men det skulle ju vara någonting annat i så fall. Det där är en komplicerad diskussion, så att jag har inga färdiga svar på det. Jag tror inte någon har, det är just det som är, vi har inga färdiga svar. Vi fortsätter den här diskussionen på konferensen och det går vidare det här och hoppas förhoppningsvis på nätet. Det finns oerhört mycket att göra i detta och det krävs politiska initiativ, tror jag, och det krävs lite ledning uppifrån. Vi har många idéer som kommer bubblar underifrån, men det krävs en överbyggnad. Och det är ungefär det som Maria har redan sagt. Det är svårt att säga om du är kvar, Maria, men har du några tankar kring detta? Nej, men vi har ju haft det uppe det förut, just det här med nationella initiativ, och att det liksom är för spretigt och det finns många frågor som behöver lösas på nationell nivå, tycker jag, innan, för att liksom säkerställa att det här blir verklighet, att man använder öppna lärresurser och att man får använda den potential som IT generellt har i alla möjliga typer av utbildningar. På chatten var det också diskussioner kring det här med livslångt lärande, och att om man tittar på hur arbetsmarknaden kommer att se ut framöver, det man säger det är att man kommer behöva byta yrken och man kommer behöva komplettera sin utbildning, och just i de sammanhangen, alltså det har vi inte diskuterat särskilt mycket om, men där finns det ju enorm potential just med IT och de öppna lärresurser som finns. Det går att skaffa sig en MBA, misstänker jag, om man går in på de här stora universiteten i USA via nätet, så att, det finns ju enorma möjligheter, men det är som sagt att jag tror fortfarande på det här med vi behöver få med vår kära utbildningsminister på tåget. Jag gör allt jag kan de vägar vi har. SKL har försökt påverka också. Det behövs komma från flera håll. Från SKLs sida så har vi haft den senaste skolriksdagen vi hade. Hade vi ju mycket fokus just på IT-skolan och de möjligheter som det ger. Och vi kommer fortsätta driva den frågan. Men jag tror att lite krav uppifrån och någon form av nationell samordning och riktlinjer vart vi är på väg och någon vision, det tror inte jag skulle skada. Och jag tror vi kan dra inspiration från grannländerna faktiskt. Man behöver inte åka så långt och se en enorm satsning i Danmark just nu, där de till och med säger att de ska skapa en app store för den danska skolan till nästa år. Och det var ganska djärvt med rekommenderade och granskade appar. Det finns många intressanta initiativ som pågår. Vi måste avrunda här för att folk vill gärna komma hem och laga middag och hämta barn och allt möjligt. Så att jag tänker bara ta en runda. Om vi går laget runt med några avslutande funderingar, så kanske vi kan gå baklänges från förra gången. Vi startar med Maria. Har du något mer eller ska vi gå till Niklas? Det jag kan vara som avrundning, jag vet inte hur många som har sett den här filmen The Cable Guy, men det är en scen därifrån som kommer liksom, som jag får på näthinnan ganska många gånger i de här sammanhangen när man är ute och tittar på vilka möjligheter som finns. När han står uppe på den här stora satellit, vad heter det, dish heter det på engelska, och jag kan inte komma på det svenska ordet, disken, och säger there's no end to the possibilities, så det är lite grann det jag ser, att möjligheterna är enorma, och det är lite grann att börja helt enkelt att dyka rätt in och försöka ta tillvara alla de möjligheterna. Och det är fantastiskt faktiskt det vi står inför, tycker jag. Ja, Niklas? Jag tänker att det här är otroligt viktiga och spännande diskussioner. Och tänkte nog avsluta med en helt annan sak. Dagligen så möter jag ganska många forskare som skriver böcker. Och så ger de böckerna till något förlag och förlaget säljer böckerna och sen så köps de in för dyra pengar. Det finns de som har spridit böckerna sedan efter lång tid via PDF för att få läsare.
Så att den här diskussionen är betydligt större än bara OER, läromedel, utan det är en större diskussion. Och där jag tror att musikindustrin ligger före, precis som jag var inne på, eller musikproduktionssätten som jag var inne på förut. Och att vi kanske bör titta lite på hur har produktionen för musik förändras. För där finns det en spännande forskare som man skulle kunna lyfta in och diskutera utifrån när det gäller detta, tror jag. Och hon heter Nancy Vann, som har tittat på svensk musikproduktion. Både små lokala band upp till Spotify. Alltså fri delning till kommersiell. Och där musikbanden har börjat tjäna pengar på andra saker. Framförallt konserter och så vidare. Så att jag tror att vi behöver fortsätta den här diskussionen. Och det är tur att det här är första seminariet av tre. Så att vi kanske kommer lite längre. Ja. Mats? Ja, jag kan väl ta den tråden, nu är ju Niklas en stor delare och sådär, men att, jag vill avsluta med någon slags lite grann uppmaning så där, att man delar med av det material som man har som lärare, så får vi en enorm lärresurs på så vis. Den är kanske inte så välstrukturerad som man hade tänkt, men väldigt många som delar med sig, så har vi ett rejält material, och sen så får vi hjälpas åt att sover i det hela. Sen så stöttar jag väl också gärna om det kommer ett mer starkare direktiv från politiskt håll och sådär. Sen får vi se hur det blir med formerna, som Niklas också säger. Så det här är ju en lång och svår diskussion, och tur att det är bara första seminariet här. Ja, nej, men annars så tycker jag det var trevligt att vara med här. Kul att höra alla synpunkter. Kul att chatten är så livlig och handlar om lite av det vi säger och lite grann annat också. Jättekul initiativ tycker jag det här är. Och ja, tack så mycket för att jag fick vara med. Stefan var med i början, och det var med flit att han inte riktigt sa någonting under diskussionen. Men har du några kloka tankar, Stefan? Du verkar fortfarande vara i bild och rör på dig. Jo då, jag är vaken fortfarande. Jag tycker att det viktigaste som kommer fram här idag, det är just precis som jag sa i min inledning där, att vi måste börja få fart på tankarna, liksom börja fundera, vad är det som krävs idag egentligen, och tankar kring det här med öppna digitala lärresurser, vad som krävs för att det här ska funka, kunna användas och så vidare. Så att jag tror det kan bli väldigt spännande framöver nu, både på skolforum den 31 och i det avslutande seminariet den 22 november. Så att jag hoppas att så många som möjligt deltar i debatten. Rickard? Jag tycker jag måste säga, vi är privilegierade, vi som är med här, som lever i en sån spännande tid när vi ser de här snabba förändringarna. Och det kommer ju också leda till att skolan kommer att förändras. Jag tror vi kommer få en mer personifierad teknik. Och därmed tror jag vi kommer kunna få ett mer personligt och mer individualiserat lärande. Och den här tekniken tror jag vi kommer se mer och mer av i skolan. Och de här fria resurserna som vi har pratat om tror jag kommer att anknyta till det här. Jag tror att de fria resurserna framförallt ska användas för att komplettera lärarnas undervisning, och att lärarna ska fokusera på sin ledande uppgift att utveckla eleverna, och i det arbetet använda, precis som Karin sa, till det, liksom det dagliga, till det aktuella. Jag tror vi kommer se en spännande utveckling, och vi får inte glömma bort här att det är ju elevernas kunskapsresultat som är det viktigaste. Jag vill till slut tacka alla som har varit med, och tacka alla glada tillrop och fina kommentarer som vi har fått på chatten. Tack så mycket. Karin? Ja. Ja, men jag skulle vilja säga så här, att min avslutande ord får nog handla om att jag ser med stor tillförsikt fram emot att jag tror att vi med den nya tekniken och med både Rickards slutna läromedelsresurser i kombination med öppna lärresurser måste möta dem
som jag ser det, ganska stora utmaningar som vi har att öka kvaliteten i skolan och att, så att vi håller en hög internationell konkurrens. Och att vi ser till att få alla elever att utvecklas mot höga kunskapsmål. För det kommer handla jättemycket om det i framtiden. Och jag ser ju den nya tekniken som en absolut resurs för det. Och det är bara frågan om hur och på vilka sätt vi ska organisera det. Och jag tror att vi har kommit en liten bit på väg kanske idag. Men vi har jättemycket framför oss. Så det ska bli kul att vara med i det här fortsatta arbetet. Ja, jag kan bara hålla med föregående talare. Det har varit jättespännande. Det är nytt för mig kan jag säga. Men ja, fantastiskt. Och sen tycker jag det ska bli väldigt roligt att gå hem i lugn och ro och läsa den här chatten. Och jag har varit jätteglad att jag fick vara med också. Tack så mycket. Jag tackar allihopa. Återigen, chatten har varit, där finns det en guldgruva av länkar. Tänk på det, att vi har skapat det tillsammans under den här så en och en halv timmar. Så att det finns massor att gå igenom och titta igenom och fundera igenom. Och jag hoppas att ni sprider länken till chatten till så många kollegor som möjligt så att andra kan ta del av detta och kanske inspireras att gå vidare, för att det finns en kunskap här och det finns möjligheter. Jag vill bara runda av genom att jag byter bild igen. Nej, vad hände? Aha, där, det var den andra, det var den här, den, ja, den magiska. Här kan ni gärna fylla i två frågor som finns där borta till, till höger om hur ni upplevde seminariet och kan ni tänka er att komma tillbaka. Så vi låter den stå en stund. Var det några tekniska problem så kan ni skriva i chatten lite grann, men jag hoppas att ni hörde allt. Hoppas att inspelningen har funkat. Min tumme är gömd. Vi går vidare. Vi kommer att skicka ut länken. Nästa steg är den 31 oktober där en annan panel kommer att uppträda live på stora scen på Skolforum. Men det finns ytterligare ett webbseminarium och om jag inte minns helt fel så dyker jag upp igen där in i november. Men det kommer mer information om det senare. Om inte någon som Niklas har något att tillägga. I så fall tackar jag allihopa för att ni har varit med. Och tänk att vi har haft folk, vi har även från utlandet. Jag såg att det var ett gäng från Vasa. Väldigt kul att ni har kommit in från Finland. Och ja, tack så mycket. Då, jag vill att panelen, om de kan stanna kvar en stund. För att vi kanske lite eftersnack. Och att ni andra, ni får bara stänga av när ni är klara. Och vi tar kontakt med er. Fyll i utvärderingen också. Tack. Vi väntar en stund allihopa eller ta en liten bensträckare och så om vi kan så kan vi ses om en stund när folk har gått. Niklas? Alistair? Ja. Hör du mig, Alistair? Ja. Hej, Marcus. Jag är bara nyfiken på helt...